Hey, ook welkom terug in die video her på kanalen. Bam, para, bam, bam. Shotgun. En shotlito, yeah. Nej men hörni, välkommen till en helt ny video i alla fall. I dagens video ska jag och Mr. Fiskeboy köra lite solos. Eller, nej jag skojar bara, det är soloskads. Joink, epic tack, hallå. Okej, vi har sköld, vi har SMG, vi har allting. Klunk, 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 klunk. Klunk, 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 klunk. Haja, yeah. Okej, vi fick en blåar, oh my god, hörni, våran loot är så bra. Use code guilt, Leo, shut the item shoppen. Värsta gad. Det är en grabb här. No way, han prefirar mig. Ha, shit on. Oh, han gav oss en fisk, alltså. Ah, nej. Ah ja, dead boy. Ah! Oh my god, lill fish boy trickshotar. Oh, vad händer? Vad händer? Nej, nu lugnar vi det. Nu lugnar vi oss. Nej. Nej. Det här var inte snällt tycker jag. Nej! Alltså ändå lite coolt hörni, vi är en flygande fisk. Haja, haja. No way, nej. Ha, psych. Haha. Oh, hello sir. Skrrr, pam pam pam. Okej, okay, nu kör vi. Fishy boy in the house. Ah! Förra matchen, jag tycker inte den räknades alltså. Innan ni frågar varför jag hoppar träfabriken av alla liksom, ställen på mappen, så har ett lätt svar. Vad passar inte bättre än en fisk och ett träverk? Alltså, ni vet vad jag började tänka på. Tänk om Fortnite skulle lägga till ett fiskverk. Tänk ett så här träverk och sen en fisk på. Så blir det fiskverk. Time to catch some fishes. Bam, bara, bam, bara. Det gick inte som planerat, men vi kan ta och luta det här lilla fina gröna huset. Och ni, vill ni se om man hugger ner det här tornet på 5 sekunder, okej? Okay? Är ni redo? 3, 2, 1. Oh, jäklar, det där gick ju snabbt, eller? Vad säger ni? Vi får se vad vi får för smarriga saker. En big shield är ju perfekt. Somebody was told me the world is going wrong. Me, I ain't stopping to add a shit. Nej, no way, vi kan hitta en legendary kista. Oh, no way, legendary RPG. Okej, okay, hörni. Code guld lurkött i itemshoppen. Yes, tack. Hashtag ad. Det här är lite ironiskt ändå. I verkligheten så kör man bilar. I Fortnite så hugger man sönder bilar. Oh, let's go. Du, den här grabben har muckat med fel fisk. Ska inte ljuga. Ah, du, jag har ögon i nacken. Ja, jag har bokstavligen ögon i nacken. Aj! Ej du, chilla. Chiton. Chiton. Ej, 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 nu tar vi lite lugnt här. Ja. Åh, du. Varför har alla typ aimbot? Låt mig hila lite. Han har drumgun. Alltså varför drumgun? Drumgun av allting. 12 OL Lug Lug OL OL. Dags att simma lite med våran fisk alltså. Det är lite ironiskt. Vi har en fisk i vårt inventory. Och vi är en fisk. Ej, vänta. Någon har knockat den här henchmenten. Shakedown. Ge mig ditt kort. Hallå. Okej, du, nu har vi X-ray, nu ser vi igenom allting här. 100% någon är nere i valvet. 100%. Japp, kolla här. Vad var det jag sa? Varför drumgun? Alltså drumgun, drumgun, drumgun. Orkar inte.
Okej, vi fick tre big shields från ett litet hus. Det är crazy alltså. Flygande fisk, here we go. Boom. Boom. Jag kan kolla om den är från shotgun i den här kistan. Oh, no way. Okej, så där. Vänta. Och du, det där var nog den snabbaste zipline jag någonsin åkt. Det är så här man tar kistan här på kanten. Kolla, man hoppar, trappa, bygger runt och sen har man allting. Nu var det dock typ ingen bra attack jag ville ha. Och de där minisarna. Joink. Okej, och nu jag måste fråga en sak. Vad tycker ni om det här konceptet på den här videon? Alltså, jag klipper ganska mycket så att jag liksom... Det händer saker typ hela tiden, om man ska säga. Jämfört med de andra videorna. Ni får gärna kommentera vad ni tycker. Om det här är bättre eller om det är sämre. För mig, det tar längre tid att redigera den här videon jämfört med de andra videorna. Jag vill gärna veta vad ni tycker. Om en sån här video är roligare att kolla på eller vad ni tycker. Ni får gärna kommentera så jag vet, hörni. Okej, jag skojar inte ens nu. Hela lazy olootat. Mr. Fishman going to fish, little fishes, yes. Yoink. Ja, alltså jag skojar inte vad vi hittar fiskar. Okej, jag kommer att byta ut mina big shields mot slurp fishes. Alltså vi kan typ på riktigt ha hela inventariet med fiskar. I believe I can fly. Jag hittar lama precis. Alltså det känns som hela mappen är olootad. För kolla, vi hittar lama här. Hela lazy är olootat. Vi har liksom lootat typ allting nu. Nästan hela mappen är lootad. Aj, vi tog en sköld från det där fall damage. Fallet, eller vad var det ens? En helikopter som körde på oss. Mr. Leo getting that launch pad, yeah. Det här är mitt airdrop. Batman! Joink. Det är folk här. Kolla. Det är tre pers typ. Två där borta. Så ja. Ja. Tre blir det då. Vänta, vars tog... Där. Kom igen då, gör mig något bra. RPG. Alltså jag kan inte ens ha RPG än. Jag måste ju slänga mina fiskar. Vad ska jag göra? Hallå. Det har varit jättesvårt. Du, vi skiter i minis. Minis är överskattat. Den här grabben, han... Alltså, kolla. Han springer legit rakt fram. Han hör inte ens mig. Vad är det här? Nej, vänta. Jag vågar inte. Hejdå! Oj, jag typ dödade mig själv. Jag skojar inte ens. Yeah, boy. Shake down that cat skin. Yes, cat skinet. Shake down, ja. Yeah. Det kommer till, grabb. Hello there. Vad gör han? Pickaxe kid. Tillbaka till lobbyn. Ja, de där grabbarna fick ju åka på en riktig åktur alltså. No way, kolla här, de flyger med helikopter. Ah! Nej, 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 nej. Det där är en tryhard squad. Av då, hopp av, hopp av! Hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig! Han har drumgun, varför har alla drumgun? Alla jag möter har drumgun, alltså. Seriöst. Alla jag möter har typ drumgun. Aj, hjälp mig. Alltså, drumgun! Jag fick två. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.